Hej hej! Välkomna hit, jättekul att så många har kommit. Idag är vi här för att demonstrera mot Kinas folkmord av uigurer och Kinas förtryck av uigurer. Jag heter Lukas Vikinge. Jag kommer från CUFs internationella kommitté som tillsammans med IFLURI och CUF Storstockholm har arrangerat det här. Är det något mer jag ska säga? Nej. Så vi vill hälsa er varmt välkomna. Som talare idag har vi en person från uigurer i Sverige, en representant från uiguriska utbildningsföreningen, tror jag det om jag kommer ihåg rätt. Yes. Och Kerstin Lundgren som är Sveriges tredje vice talman och Centerpartiets utrikespolitiska talesperson. Och det är vad som står på agendan. Så nu kör vi igång. Ja, och jag låter dig presentera dig själv här uppe, Adam. Tack för mycket. Mitt namn är Adam. Att organisera den här demonstrationen och sedan tackar er som här idag för att visa hänsyn och solidaritet till uigurer hur utsatts för Kinas folkmord. Idag bevittnar vi en ny förintelse som Kina har genomdrivit mot uigurer och andra folkgrupper i den Kina-ockuperade Östturkestan. Onekligen, många faktabaserade dokumenter, vittnesmål och rapporter om dramatiskt eskalerat sin decennielånga förtryckkampanj mot pågående folkmordspolitik inkluderar den uttryckliga fängelser eller annat allvarligt berövande av tortyr av ett stort antal av de uttryckliga arresterade, tvångsarbete och införande av drakoniska begränsningar för religionsfrihet eller tro, yttrandefrihet och rörelsefrihet. Talades förövare för brott mot mänskliga rättigheter. Samma brott har begåtts av Kina i Östturkestan. Och trovärdiga rapporter bevisade att massa fängelser, indoktrinering, utomrättslig internering, invasiv övervakning, tvångsarbete, förslavning, tortyr, våldtäkt, tvångssterilisering och förföljelse begås av Kina. Folkmordskonventionen som ett resultat är det oro för alla stater och det finns ett stort brådskande åtgärder för att förhindra den pågående folkmordet. Om Sveriges regeringen här i riksdagsledamöter och partier har morala och demokratiska ansvar att ta vita steg i rätt riktning och förklara Kinas grymheter mot människorna i Östturkestan som ett folkmord. Erkännande av det Sverige också andra demokratiska stater att försvara den universella värderingen, internationella system och ordning som hotades av kinesiska aggressiv och störningar. Kina har brutit mot internationella lag och undergrävt den internationella system och ordning genom att begå ett folkmord på befolkningen i Östturkestan. Se det faktum att människor i Östturkestan riskerar att föregås under den kinesiska regeringens grymma administration. Därför uppmanar Uiguriska utbildningsföreningen alla regeringar, icke-statliga organisationer och den internationella samfundet reagerar på Kinas omänskliga grymheter och vidta nödvändiga åtgärder för att stoppa Kinas pågående folkmord mot uigurer och andra
etniska folkgrupper i Östturkestan. Sist vädjar Uiguriska utbildningsföreningen därför till riksdagen och riksdagsledamöter att bära ett historiskt ansvar och beslut om det här folkmord eller inte. Vi har full tillit och förhoppningar om våra folkvalda representanter i riksdagen kommer alltid att stå upp för det som är rätt. Tack för mig allihopa. Då kan vi det nästa talare här. Hej allihopa. Jag börjar med ord med att tacka Centerpartiet och alla som är här idag. Mitt namn är Tuluk Hamid. Jag är en uigur och jag har varit i Sverige i 10 år och är en väletablerad svenska medborgare. Jag vill dela med er om den uigurer går igenom i utomlands. Det har mina föräldrar. Min far heter Abdurrahman Hamid och min mor Saadat Baudun. Min föräldrar har aldrig brutit lagar och skötte sig väl. De befinner sig nu i kinesiska fängelser. Kinas koncentrationsläger är inte längre okänd och flera miljoner människor har 2017 fick jag veta mina föräldrar skickades till koncentrationsläger i staden Gulja i Turkestan. Det ska lagligt pass att vara normal och ingen har sett någonting. Senare i Kina ögon att besöka utlandet kan räcka till att dömas och placera koncentrationsläger. Jag blev chockad och tappade hakan. Varför kastar de mina föräldrar snurrade runt i mitt huvud? Det var koncentrationsläger från tills hösten 2019. Inte längre efter att det frisläppet blev jag plötsligt meddelande om att mina föräldrar dömdes till 18 år fängelsestraff utan några bevis på att de verkligen begått något brott. Deras personliga stats, hälsa och tillhåll är okänt för mig. Det är andra hårda slag mot mina familj och mig. Mina frågor om varför det blev så är obesvarade. Mina föräldrar är numera 66 år och 64 år. Hinner att bli frisläppas. Det är levande offer i Kina, brottslighet, gemighet. Som ung man och känner mig mätlös. Förtrum stå här väl riksdagen ledamöter att agera och kräva Sverige regeringen att ta och fatta sin frihet. Jag vill här idag bevara och att göra vad ni kan för att stoppa i Kina pågående folkmord och uigurer och andra grupper. Att rädda deras folk och rädda mina föräldrar betyder mycket. Om vi kan göra något åt det och våra demokratiska värderingar. Jag vädjar till svenska regeringen och riksdagen att agera och lägga så stor pris på kinesiska myndigheter så att mina föräldrar och de uigurer i koncentrationsläger. Mina föräldrar från den födelsen ni skapat och avsluta folkmördare med folk. Tacksam. Organiserar det här mötet. Tack Centerns ungdomsförbund och tack IFRI för att ni lyfter uigurernas situation i Kina.
Vi gör det i riksdagen och vi gör det från Centerpartiets sida. Vi är inte tysta. Många är debatterna i kammaren, i utrikesutskottet, där vi markerar för mänskliga rättigheter som universella, som också ska gälla i Kina. Vi har många debatter och jag kan väl hälsa, jag misstänker att den kinesiska ambassadören har håll på mötet idag. Och jag kan väl hälsa den kinesiska ambassadören att vår tolkning av yttrandefrihet, vår tolkning av mänskliga rättigheter är inte den kinesiska diktaturens tolkning. Vi ser vad ni gör när ni förtrycker minoriteter, när ni förtrycker olikheter, när ni förtrycker politiska motståndare, när ni fängslar demokratin i Hongkong och när ni begår övergrepp på uigurerna i Xinjiang. Vi har sett trovärdiga rapporter, och de kommer inte från Kina. Trovärdiga rapporter från Amnesty International, från Human Rights Watch, som visar vad som händer. Hur människor grips och sätts i interneringsläger. Hur barn tvingas till veckotillvaro i kommunistpartiets upplärningsanstalter, eller vad de kallar förskolor. Jag har själv varit i Peking och lyssnat på berättelser från människor som har både varit inbjudna av den kinesiska staten, och då vet man hur det går till när de lotsas runt i Xinjiang för att se det som kommunistpartiet vill att man ska se. Men också de modiga som vågat söka sin egen väg och talat med människor. Att uppleva att någon i familjen grips och sätts i interneringsläger på obestämd tid, samtidigt som någon från kommunistpartiets sida flyttar in i familjens hem för att vara övervakare för vad som händer. Det är verkligen övergrepp. Brott mot mänskligheten har visats tydligt från både Amnesty International, Human Rights Watch och andra. Och det är viktigt att vi inte glömmer bort, att vi inte tystnar när det gäller den här typen av övergrepp som kommunistpartiet ägnar sig åt. Vi firar 100 år av demokrati i Sverige den här mandatperioden. Jag hoppas att dagen ska gry när människorna i det stora landet får möjlighet att också uppleva demokrati och inte se hur den släcks ner av kommunistpartiets ledning och regim. Så en sak är tydlig. Vi står upp för mänskliga rättigheter. Vi står upp för uigurernas rättigheter. Vi ser vad som händer och vi är inte tysta, ska inte vara tysta, utan vi ska påtala det. För det är viktigt. Precis som vi alltid säger att vi påtalar och nämner Gui Minhai, vår svenska medborgare som sitter fängslad i Kina. Precis så ska vi också tala och påminna om vad som händer i Xinjiang. Och ett särskilt öga har vi nu, naturligtvis, efter det som hänt i Afghanistan. Hur Kina kommer att agera utifrån detta är någonting som vi noga kommer att spana på. För vi kan ju förutse att intresset för den kinesiska regimen att öka förtrycket finns där. Alla som rapporterar, alla som berättar, alla som lyfter fram. Och vi driver frågorna både i Sveriges riksdag och vi driver det också i Europaparlamentet. Vi kommer att ha debatt på vår stämma om de här frågorna som inte minst Centerns ungdomsförbund har aktualiserat. Jag kan ändå säga att vi får se vad vår stämma så småningom fattar för beslut.
Men från riksdagens sida så säger vi att Sverige är ett land där domstolar avgör rättstvister, inte riksdag och inte politik. Vi tycker och ser med förskräckelse på så många länder som idag har en politisk domstol. Vi ser det i Kina. Vi vill inte ha det i Sverige. Vi har inte politiska domstolar, ska inte ha det. Det är viktigt i en liberal demokrati. Att stå upp för rättsväsendets oberoende. Och därför har vi en universell jurisdiktion, som det heter, när det gäller konventionsfrågor. Och vi ser att vi i Sverige har också ett antal domstolsprocesser som pågår när det gäller frågor om brott mot mänskligheten, även folkmord. Och det är så vi anser att de frågorna ska hanteras, inte genom politiska beslut. Och det hoppas jag att vi ska kunna driva vidare. Men tystna inte, lyft fram frågorna, berätta. För det är genom berättelserna och genom att hålla det levande som vi uppmärksammar och som vi kan påverka. Förhoppningsvis också förändra den kinesiska verkligheten och för människorna i Xinjiang. Tack ska ni ha för att ni är här och tack för att ni har lyssnat. Tredje vice talman i Sverige. Och tack så mycket till Adam och Tugluk också för att ni kom och talade och berättade era historier. Det är så otroligt viktigt att vi faktiskt pratar om det här. Och därför är vi också jätteglada att det var så många som kom hit idag. Och vi vill tacka uigurer i Sverige. Vi vill tacka den uiguriska utbildningsföreningen. Och vi vill tacka LUF för att ni är här. Och CUF Storstockholm för all hjälp. Och där har vi slut på talare. Man får såklart stanna, vi tänkte ta lite bilder. Men efter det så är det väl frilek ungefär. Men igen, tack så jättemycket för att ni kommer och visar stöd för att vi kan stå upp mot Kina tillsammans. För det är tillsammans vi gör det.